Ekwall versus Lund, alltid med er klockan 12.00 svensk tid, Lund, eller hur? Det är viktigt. Ja, det är 12.00 svensk tid. Så att de fattar där hemma att svensk tid. Men vi är 12.00. Ju i Förenade Arabemiraten. Och om bara några timmar är det avspark på Armed Forces Stadium 16.45. Försnacket börjar 16.30, så är det ett långt försnack från Ekwall. Nej, jag tror det är studio hemma. Ja, så. Ja, det har du inte koll på, tycker jag. Jo, det är studio. Är det studio hemma, tror jag. Armed Forces Stadium, bara det blir väldigt spännande. Om vi kommer in, det vet man inte riktigt nu. Sverige-Estland, men Ekwall versus Lund, vi är på hugget och denna matchdag, som du är, får man inte glömma, så sitter vi här med konstnären från Värnamo, nämligen Viktor Claesson. Välkommen hit. Tack så mycket. Fint epitet, va? Ja, det var en av de bättre jag hört. Ja. Hur är läget? Jo, det är fint. Man kan inte klaga. Nej, och du får ju spela från start också. Du var ju lite utanför, såg vi på träningarna innan, men sen var du plötsligt inne i startelvan. Ja, det gick snabbt där. Jag vet inte vad som hände, men det är kul. Nej, du undrade vi också, men du vet, Erik har inte sagt något. Nej, det kändes ju inte som det på första träningen, eller andra blir det. Men sen igår då så kändes det som det, så det var roligt. Hur är det annars då att hänga på ytterligare en januari till dig? Jo, det är alltid kul. Det är ett bra sätt att starta försäsongen på. Nu är det lite tidigare här också, så det är lite mer ringrostig, men det är väldigt bra sätt att komma igång inför försäsongen. Du var ju en sensation första gången du var med på en vinterturné, en av de första superettanspelarna. Det är väl du och Olof Guterstam som varit med som superettanspelare. Vi ska inte ta honom som exempel för sen dippade. Så gick det. Men jag tror han blev läkare. Han blev läkare. Det är inte dåligt det. Nej, det är inte dåligt det. Men just att du var med i Qatar som superett, det var väldigt hås. Sen, ja. Det ja, inte... så illa har du ju inte gått. Nej, men det har inte blivit iväg. Nej, men det kanske inte har blivit den hypen som det var då liksom. Det kanske var lite förstorat också där när jag var med och inte hade spelat i Allsvenskan, och det var ganska höga krav också. Så jag tycker ändå att jag har haft en bra utveckling i Elfsborg och tagit kliv varje år, och känns som att jag är en bättre spelare nu än vad jag var när jag var med i Qatar. Nu när du är med i den här startelvan mot Estland, spelar du på vänsterkanten. I Elfsborg känns som att du spelar mer centralt. Du kan spela både en bit bak i banan och långt fram i banan. Denna säsongen som passerade, då gjorde du 21 poäng. Var, om du själv får placera, du säger att du kan spela överallt, men var vill du helst spela? I Elfsborg är jag van att spela mest centralt, men det är ju inte riktigt, det går inte riktigt att jämföra, för vi har inte riktigt samma spelsystem här i landslaget som vi har i Elfsborg. Den rollen som jag haft i år, det mesta i Elfsborg finns inte riktigt här. Så då blir det ju antingen forward eller innermittfältare eller yttermittfältare, och yttermittfältare kanske är den rollen som är mest lik då. Så ja, det känns bra. Ska vi ändå veva tillbaka lite, jag gillar ju Värnamo-snacket och hela den Jonas Thern-eran, och där du är en av de spelarna som ju kom fram under en period. Vad betydde Thern där för den här trojkan av spelare som Simon Thern och du och ytterligare någon? Ja, uppenbarligen väldigt mycket. Det har ju verkligen kommit fram många spelare innan den generationen och inte heller efter, så uppenbarligen så gjorde han väldigt någonting. Mycket saker rätt liksom. Det är svårt att peka på det. Jag har inte varit med om så mycket annat, men han hade ju en filosofi som gav en väldigt bra utveckling. Det var lite holländskt, som man skulle utveckla individuella tekniken och hela den biten. Och det har du ju lyckats med, det kan man ju definitivt säga. Ja, jag vet inte. Men det här taktiska, sa han, det lär man sig sen. Utan det var mycket teknik och så springa mycket, och det har gett resultat. Tycker du att svensk fotboll skulle kunna utnyttja Jonas Thern till exempel i större utsträckning, just med tanke på vad han har? Ja, jag tycker, jag står ju för den filosofin också. Sen framförallt när det gäller spelarutveckling i yngre åldrar, då tror jag man ska gå mycket på den filosofin. Ja, för jag menar, ni är ju så otroligt många, jag menar Baffo var väl också, Sadik och liknande, alltså, som har kommit ut i Europa och spelat i olika landslag och så. Det är ju helt unikt. Du som är kvar här hemma. Ja, just det. Ja. Nej, men det är ju helt unikt att få fram det. Förstod ni då att det här var något speciellt? Alltså vi var ju ofta framme långt i kupper och så här med Värnamo, och det var ju lite coolt, för det var ju stort för dem då liksom, med en liten klubb, och det gick bra för ungdomslagen och så här, men man trodde aldrig att det skulle bli så här bra. Då var med drömmen om att komma till Allsvenskan, men det trodde man väl inte riktigt på egentligen, men sen har alla kommit till Allsvenskan och många gått iväg också, så det är väldigt, väldigt coolt. Vi har ju Hult i
Frankrike också. Ja, och vet du, ska Oskar Hiljemark räknas in i den generationen? Ja, Gislaved är mer. Sen gick han till Elfsborg ganska tidigt. Ja. Men vi har ännu fler. Joel Allansson väl? Nej, han var från Kalmar. Ah, okay. Med Ring har vi, spelade i Kalmar nu. Ja. Han var med där i Värnamo och sen Bangura kom ju. Bangura får man också räkna in. Ja, så det är väl. Det var ett gäng där som Tern var med och liksom fostrade och gav, och en av dem är alltså du som nu sitter här. Jag tänker lite på din spelstil, det här, ska vi säga, lite udda och lite annorlunda. Kan du tycka att det är svårare att ta sig fram och är svårare på något vis att hela tiden ligga på en hög nivå eftersom du förväntas göra någonting annorlunda? Nej, det kan jag inte säga att jag tycker. Däremot så kanske inte den rollen alltid finns i ett landslag. I Sverige så är det ju, det är mer det här ligga rätt 4-4-2 och så kontra. Och det tycker jag med all rätt. I Sverige kan man inte vara det laget som styr alla matcher. Man kan inte gå in nu till EM till exempel och tro att man ska spela ut Italien och Belgien. Utan det, jag tycker det är helt rätt. Så då kan det vara svårt, menar du, för att få plats i den typen av fotboll? Jag menar, alltså, nu talar jag inte om att du ska ta plats i Ålandslaget, men generellt sett. Ta dig eller ta Simon Gustafsson och den typen av spelare. Så det kan ju vara svårare i vissa situationer. Samtidigt så har jag haft en fördel av att kunna spela på många olika positioner. Mm. Vilket tror jag har gett mig mer speltid i både klubbar och landslag. Sen har jag kanske aldrig riktigt hittat den rollen som jag har varit bäst i. Liksom. Så det är både och. Om du ser Elfsborg och tittar framåt, du förlänger ju ditt kontrakt. Vill du ändå ut eller hur tänker du? Ja, absolut. Om det kommer något bra anbud och det känns rätt på både mig och klubben så är det absolut ett steg jag vill ta. Vad känner du, för du har ändå varit ett antal år i Elfsborg och vunnit SM-guld och så. Vad känner du att det finns mer att göra i Elfsborg och Allsvenskan? Ja, men det är väl, jag tycker jag har utvecklats varje år och jag tycker fortfarande inte jag är fullt utvecklad. Liksom. Sen blir man aldrig det, utan jag vill utvecklas varje år och sen när det känns rätt så tar vi det då. Ska vi ta den frågan då också? Det var ju U21 här i somras. Du vet var jag är på väg någonstans. Ville du? Det talades om att du inte ville vara med i truppen när du fick veta att du inte kanske skulle få spela lika mycket. Vi vet inte vad som är rätt och vad som inte är rätt. Nu har du möjligheten att reda ut begreppen. Ville du vara med eller ville du inte vara med? Ja, det var såklart jag ville spela i ett U21 igen. Det vill ju alla. Oavsett om, nu blir det guld och det var ju bonus det, men det är såklart jag hade velat vara med. Oavsett vilken position du hade spelat? Ja. Det. Hur kunde det bli så fel då? Nej, jag vet inte. Det blev lite. Det kan ju vara så, som jag sa, när jag spelar i en position i Elfsborg som kanske inte riktigt finns i U21-landslaget, då blir det väl kanske svårt att placera mig någonstans också. Så. Det blev ju väldigt bra i alla fall. Ja, det kan vi komma till. Hur upplevde du liksom den turen? Jag menar, dina lagkamrater i Elfsborg backade ju verkligen där, men gick ju också rätt långt i den. Hur upplevde du det? Du var ju på något sätt centrum som du inte riktigt kunde kontrollera själv. Ja, alltså det är ingenting jag står för, det som skrevs och sades då. Utan det får stå för dem. Så. Men var det jobbigt? Var det jobbigt? Ja, det är klart det var det ganska jobbigt under den tiden. Men nu är det glömt och. Var det du som lyfte luren till Håkan Eriksson eller han som lyfte luren till dig? Nej, vi snackades vidare efter. Ja. Det finns många svenskar vi har pratat med här i Abu Dhabi som kan söka det diplomatjobbet som efterlyses. Jag medlem mellan Iran och Saudiarabien. All right, ska vi släppa det då? Du har märkt att du tycker att det är lite jobbigt. Vi släpper det. Däremot så undrar jag. Du lutar dig bort. Ja. det är inte rätt vän att luta sig mot, kan jag säga. Jo, i de här lägena. Vad kände du då när du satt och såg att liksom, den här fantastiska guldsommaren som det ändå blev? Nej, men det är klart att jag var ju väldigt glad för grabbarnas guld och att det blev guld. Liksom. Sen är det klart att det har varit kul att vara med. Framförallt nu när det blev guld, men ja, nej, jag var glad för att det gick bra. Om du absolut tittar framåt istället, jag menar landslaget, du är ju för gammal för OS och så, hur ser du på A-landslaget på sikt? Är det EM ens realistiskt eller tittar du längre fram? Realistiskt kanske är fel ord, men det går det väldigt, väldigt bra så finns det en liten chans. Man ser att det finns allsvenska spelare nu som har tagit klivet in. Levicka har gjort det bra när han har spelat och Gustav Svensson hoppar in nu också. Så finns ju en liten möjlighet, men det är väldigt realistiskt, kanske är svårt att säga. Samtidigt känns det som att Hamrén lite
ändrade inställning. Det är, jag menar, Emil Forsberg kom väl med när han var med i Allsvenskan. Mm. Bahoui från AIK. Att plötsligt Erik Johansson, att plötsligt blev det liksom allsvenska spelare som inte bara kom med i truppen utan faktiskt också klev in och spelade. Mm. Känner du att det har öppnat upp en väg av den på det sättet? Ja, det är ju en boost till de som spelar allsvenskan också. Mm. Känna att det finns chans liksom. Så absolut. Härligt. Ungrar mig förstås om Andreas, betalar Andreas som är tillräckligt bra. Är du nöjd med cashen? Som... Nej, du kan snacka med lite. Jag kan snacka med honom om det. Men du har ju precis skrivit på något nytt avtal. Så nej, både jag och Elfsborg är nöjda med det. Så. Mm. Härligt. Du har lärt dig tidigt. Diplomatin. Ja, helt rätt. Jag hoppas det går bra mot Estland här. Och du vet ju också att du har i och för sig varit med några gånger. Men om man lyckas väldigt väl här på januari-turnén, då kan det... Det kan gå mycket snabbare än tror jag. Vi siktar på det. Ja, vi gör väl det. Så bara hänga på bollar mot Estland. Ja. Jag har dålig koll på deras lag, men det... Det har vi, där har vi stenkoll på. Magnus Persson på bänken. Ja. Ja, det har jag koll på också. 16:45. Svensk tid. Det är absolut alltid svensk tid. När vi då tar. I TV4, Fet4, Tjock4. Armed Forces Stadium, det gillar man. Mm. Sverige, Estland och i det svenska laget, i den svenska startelvan, konstnären från Värnamo, nämligen Viktor Claesson. Tack för att du ville vara med i Ekva vs Lund. Ta inte för givet att du alltid kan luta dig mot Lund. Det kan sluta väldigt illa. Bra också att vi har löstrivaren med oss här i bakgrunden. Löstrivaren är med här. Det är håller koll alltså på förbundets allting. Utseende som bevakar oss. Det är ju ständigt dessa kamp mot vakterna. Är de tuffa mot er? Nej, det... För de jagar oss. Ja. De ser mig på CCTV så jagar de mig. Men... Det är någonting med skägget, ja. Ni förstår varför. Nu kommer han där bakom löstrivaren. Ja. Ser killen där faktiskt komma dykandes upp. Vi säger att innan de kastar ut oss här, vi säger tack till Ekva vs Lund. Se oss igen imorgon och då är det Gustav Engvall som är med. 12.00. Gustav Engvall är gäst och vi rullar på varje dag 12.00 svensk tid då, inte lokal tid. Ja, svensk tid. Lokal svensk tid. Fullt tryck på fotbollsskolan.se. Hej då!